Okej, då går vi till tredje och avgörande set. Och frågan vi har med oss det är om det här också är den avgörande matchen. Jag upprepar alltså att andra laget leder 2-0 i matchen. One, two. Bra forehand. Mitt i magen eller mitt i fickan som det heter. Det är ju någonting som ni på träningen står och nöter och har speciella övningar på helt enkelt. Ja, det finns många övningar där man tränar på att träffa den punkten. Ofta är det så att då spelar man bara mot backhand eller forehandsidan när man blir trängd. Så kommer det automatiskt så. Så vi försöker göra det mycket. Tar den? Nej. Bara på Thomas egen planhalva, så att säga. Äpplet tar kommandot. Tillåts att dominera inledningen av det här tredje setet. Spelar bra nu. Ja, han håller ner sin serv. Thomas kan inte hålla undan. Och när äpplet kommer till med sin forehand, då är han giftig. 6-3. En serv kvar för äpplet i det här servgamet. Så väljer han en backhand serv. 3-7, kom fela. 4-1 egen serv för äpplet. Vad ska Thomas göra åt det här? Ta mer initiativ kanske. Ja, jag tror att han måste röra sig lite snabbare. Han missar sin forehand, det är när han inte kommer undan med kroppen och fötterna. Han står alltså fel till bollen. Oj. Fin backhand utav äpplet. Ja, det är alltså bordtennisens svåraste slag. En rak backhand. Överskruvad? Ja. Hämtar den djupt ner i backet och se. Jag var inne på att Jörgen och Peter hade en spelstil som liknar varandra. Men Äpplet och Thomas har ju, ja, inte två vitt skilda spelstilar, men ändå så finns det påtagliga skillnader. Ja, Äpplet har ju en rappare forehand än Thomas sa. Jag tror att Thomas försöker komma dithän. Att han ska kunna ha äpplets defensiv och sen kunna avgöra poängen själv med en snabbare forehand. Thomas signalerade som om bollen var på nätet lite grann. Tror att det stämmer. 3-2 till Thomas egen serv. Äpplets ledning krympte. Lite. Det skaffar sig Thomas ett övertag. Men Äpplet kontrar sig tillbaka. Ja, det är lite det som vi pratar om. Han har alltså inte förtroende nog att stå kvar en gång till med forehand. Utan han hoppar tillbaka och väljer att spela en lös backhand. Vilket Äpplet då utnyttjar direkt. Sidbyte. Som alltid. Och det avgörande sättet. Men Äpplet fortsätter att serva. Jag hittar Thomas väldigt fina vinklar, men samtidigt också väldigt svåra. Ja. Titta där vad långt ut den bollen är. Och nästa som kommer där.
Ja, den är mycket, nästan parallellt med nätet går den ut och det är stort och omöjligt för Äpplet att hinna ner där. En sorg kvar, en poängs ledning. Så där boll igen som tar på nätkanten och sticker ut. Vad det som Gio snackade om i setpausen, att servarna kan hoppa lite långt ibland och Äpplet attackerar direkt på servern, och Thomas räknar då med att servern ska bli kort och får då attack på sig och blir överraskad. Där kan han själv ta initiativet. Men lyckades inte behålla det. Så har vi 5 poängs ledning. Ja, 6 till och med. Och även den bollen var på nätet och touchade. Och så gör Thomas en fatal servmiss. Ja. Han var nästan i kapp. Mitt i setet. Men nu är det väl inte mycket som talar för att von Scheele kan klara det här. Ja, han blixtrar till emellanåt och spelar nästa ping. Sen blir han lite stillastående periodvis, och det är i de sämre perioderna som man förlorar för många poäng i sträck för att vara med i matchen. 16-11. I det här spelet han tränar på att kunna bli konstant på och spela mer. Det kommer en sån där boll igen där han är till synes lite för mycket stillastående. Äpplet är bara 4 poäng ifrån matchen nu. 17-12. Även Äpplet kan bli lite stillastående ibland. Inte för mycket. 17-17. Efter att ha förlorat i egen serv 1-4, så vinner Thomas i Äpplets serv med samma siffror. Om man tittar på tavlan, skiljer 4 poäng. I avgörande set. 14-19. Och nu är Äpplet bara 2 poäng från att reducera. Ett så. En så kvar för Thomas.
måste nog ha den här poängen. Men han får den inte. Efter att ha 5 matchbollar. Och första laget är på väg mot sin första seger i denna final. Kommer där. Ja, Äpplet gör en kanske ingen bländande match, men han gör ett gediget arbete och vinner ganska klart till slut här i avgörande sätt. Det är en klar tendens på uppåtgående. Här kommer slutbollen en gång till. Det var 23-21 i första set till Äpplet, 21-17 till Thomas i andra. Och här slutar det i det sista setet, 21-15 till Mikael Appelgren.